Hej och varmt välkomna till helgmålsandakt här från Sankt Olofs kapell. På söndag är det apostladagen och temat är Sänd mig. Det är ett mycket passande tema eftersom det idag konfirmeras 25 konfirmander här i kapellet som ska sändas ut att följa i Jesus fotspår. Konfirmanderna är även med och sjunger under andakten som vi nu får höra när vi tillsammans sjunger psalm 768, Du omsluter mig. Jag läser söndagens saltarsalm. Stora är det ting du har gjort, dina under, Herre, min Gud, och dina planer med oss. Ingen kan mäta sig med dig. Jag vill tala och berätta om dem, men det är fler än jag kan räkna. Slaktoffer och matoffer önskar du inte. Du har lärt mig att lyssna. Brännoffer och syndoffer begär du inte. Därför säger jag är här. I bokrullen står vad jag ska göra. Gärna gör jag din vilja, min Gud. Jag har din lag i mitt hjärta. Jag bär bud om din trofasta hjälp till den stora tempelskaran. Jag håller inte tillbaka mina ord. Det vet du, Herre. Jag tiger inte om din hjälp. Du är trofast och räddar, förkunnar jag. Jag döljer inte min godhet och trohet för den stora tempelskaran. Du, Herre, håller inte tillbaka din barmhärtighet mot mig. Din godhet och din trohet ska alltid bevara mig. Jag tycker verkligen om söndagens tema. Det är en påminnelse om att det är Gud som sänder oss till våra olika uppdrag i livet. Saltarsalmen tycker jag uttrycker en glädje över att bli sänd och leva sitt liv med Gud. Jag har tillsammans med ett fint arbetslag och minst lika fina konfirmander fått glädjen att under 3 veckor reflektera över vad det innebär att leva sitt liv tillsammans med Gud. Vi har pratat gudsbilder, pratat om döden och livet, om vem Jesus var, sjungit och fikat, för att nämna några saker.
När konfirmanderna nu sänds ut är det inte fullärda, för det är det ingen av oss som är. Och det tycker jag är fint. Konfirmandkåporna, precis som dopklänningen och de liturgiska kläderna som vanligtvis präster och diakoner bär, är för stora som en påminnelse om att det alltid finns utrymme att växa. Gud sänder oss inte till att bli fullärda, utan ger oss ständigt utrymme till att växa. Var och en av oss är sända att visa på Guds kärlek i världen. Vi är sända att finnas till för varandra, med Gud som förebild. I Guds ögon är vi alla lika, men alla har vi olika bilder av Gud och olika erfarenheter av att möta Gud. Det är precis som det ska vara, tänker jag. För Gud möter oss var vi än befinner oss i livet och vet vad vi behöver. I alla stunder, såväl ljusa som mörka, har Gud lovat att vandra vid vår sida. Jesus kallar oss att vara hans lärjungar med de förutsättningar som vi har. Vi sänds alla ut att göra kärlekens tjänst i världen. Hur ser Guds sändning ut i ditt liv? Vad kan du göra för att visa på Jesus kärlek i världen? Dessa tankar skickar jag med dig inför söndagen. Låt kärleken från Gud vara den stadiga grund du kan stå på, så är det trygg även när det stormar. Vi ber. Gud, tack för att du sänder oss ut i världen för att göra din kärlek synlig. Hjälp oss vara uthålliga i tron på dig även när livet känns svårt och jobbigt. Vägled oss genom livet och fyll oss med din nåd och frid. I Jesu namn. Amen. Vi ber tillsammans om Guds välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi avslutar denna andakt med att lyssna på när konfirmanderna sjunger Bygg inte hus.